Jocke Olsson show is motherfucking back. Jag sitter ingenstans typ och har rest typ till ett ställe som jag inte tänker avslöja. Därför sitter jag på ett sådär kryptiskt ställe som jag sitter på. Jag kan avslöja att vi ska cykla BMX hur mycket som helst den här veckan. Varför? Jo, för att det är snart vinter och det börjar bli dags att knyta ihop den här sommarsäcken. Och vad är bäst att göra det? Jo, med BMX, eftersom jag är BMX-are, va? Så att, ja, jag vet inte. Ni kommer se fett mycket cykling. Late night, I was right. See the world through my composition thirsty. Stay strong in the face of adversity. Now my rhymes took me further than I imagined. Torrin, Atlanta, Sicily, Manhattan, Staten Island, right back to the valley. Just to show them how we doing Central Cali. My home on the map now. They tell me sit in the throne. I tell them I'm not concerned with a crown or a robe. Just wanted to meet the world, become a man on my own. And I did, now the name's household. Santiago, C.A. Hot as I ran, I hit Chicago. It's the heart that guides me, my mind just follows. I go where the wind takes me. Samsonite bag full of clothes. Like Jack, hit the road to the next city. Fuck it, let's travel the globe. Luggage already packed, who knows when I'll be they back. They say I'm a rolling stone, I'll be back. I rest my head, I promise. It's my home, I let it be known that I'm a Samsonite man. Yeah, I'm a Samsonite man. They say I'm a rolling stone, but I rest my head. Nowhere. Back home looking at life in one long stare. There comes a time in every man's mind, gotta get out. Det har blivit dags för det efterlängtade, det fetaste som finns i hela världen typ. Efter Golden Gate, bro. Game of Yoke, bro. Jag ska köra mot Rasmus och Jimmy här. De har fyra bokstäver tillsammans. Eftersom de är två så missar jag något av deras så får jag två bokstäver åt gången. Då får jag bara missa två till. Ja. Ja. Och man får köra line. Och vi är Avesta betongpark. De behöver inte veta det mer. Nej, att vi tror inte kan köra betong. Men hallå. Du förlorar. Du förlorar. Ja, då börjar jag välja. Någonting över hippen. Runt och sen 270 tillbaka. Okej, downside king. Ditåt. Hända. Jag gjorde ju bort mig direkt. Jag missade. Jag ska göra Eurotail. Vart? Där, över. Över hippen. Ja. Från kupen där. Gap upp på subboxen och sätt 80 av den hit. Och den tar tiden, Jim. Han kommer aldrig sätta den. Before you know it, you in the mirror, realizing you getting older. I never thought that I would. Huh. Yes! I show a fire grab over here for the more time. One city at a time, then it's on to the next. They say I'm a rolling stone, yeah, it's on to the next. Nu är man rätt stockad liksom. Tie grab, enkelt, bara boom, tåga, inga problem. Framfört över hippen, nu är du med? Bra, tjena. Vi tar en bokstav. Kör bowlen, ner i stora bowlen, vänder och sen tabletop i hippen där, fast från det hållet hitåt istället för ditåt. Men det går ju, då är det åt fel håll. Jag vill nog. Look out the window, honey, and I'll be gone. You're the reason I am. Don't think twice. Ja, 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 jag får till en bokstav. Mm. Att de kör upp på sitt lines. Fan vad jag ska köra åt andra hållet. De får bara missa ett trick till sen är ute. Så jag får två bokstäver per trick. Så att jag måste steppa upp det här lite nu. Nu måste jag veta att jag ger dem bokstäver. Så jag tänkte att vi går bort till railen. Hur känns det, Jimmy? Hang tooth. Downside ice pick. Crank slide. Nej! Det har ju inte missat så att det är någonsin.
Smith ner för den. Kör på den eller på den på andra sidan? Ja, kör ner för den på andra sidan då. Ja. Fan, den här är hög. Till nos, ching, och sen ner. Och fint och så bara, dock. Och sen crank slide. Jag kör. Nej! Ingenting. Jag hoppar, vänder tillbaks och så gapar jag över den där knölen. When the rooster crows at the break of dawn, look out your window, honey, and I'll be gone. You're the reason I am. Don't think. So on that note, I'ma pack my bag, hit the road. Ja, nu ska jag göra crankslide ditåt. Ah, så satt jag dansade i sen, enkelt. Du missar ju mig. Är det lugnt eller? Ja, toppar ledigt. Jimmy har rätt rackliga knän. Det är därför han... Yes, så. Hoppa i bara leda, hoppa tillbaka. Klassiskt. Oh. Jimmys knä har hoppat i led, men det har hoppat tillbaka igen, så att vi ska bara vänta på att det slutar kännas. Oh. Typ smooth alltså. Plus att det står 2-2 nu. Ja, vi har gjort taget ett beslut. Vi ska då vidare, vi ska lämna vad fan är vi? Avesta Skatepark. Har jag råpat lite. För att åka till Säter och köra klart joken som vi har påbörjat. Vilket innebär att vi kommer ändra. Så jag får också bara en bokstav per missat trick nu. För att de här två är dirt dogs. Även fast jag kan så inte jag det. Nu, ja. Så att vi fortsätter den nu, fast i annan stad. Eller, ja. Ganska exakt. Vi har tagit oss till Säter. Vi har varit lite dirt-sugna. Eller ja, Rasmus och Simon är ju såna dirt dogs, så det var typ ett måste. Det var inte helt top fresh, men det är så bra gjort här, så att vi gräver till då och bara kör. Det är sjukt kul. Och jag tror att vi har typ två slingor klara. Vi har hållit på en halvtimme typ. Sveriges bästa och mest klassiska dirt. Ska jag få smaka på Jocke Olsson show. Hallå Rasmus! Jaja! Själva produktionen av avsnittet för att vi har hamnat mitt uppe i någon jävla filminspelning. Det är sjukt kul. Vi hänger med Random Bastards gänget som är snowboard äcklen för de är så bra. Så snart ska vi fortsätta cykla, vi ska bara göra klart det här först.
typ. Yes, vi har hängt 2 dagar i Falun, fast det blev 3 eftersom det regnade satfläsk igår. Sjukt kul, bra väder, dirt, betong, hänga ut med folk. Ja, Game of Yorken gick lite så där då Jimmy skadade sig, så det slutade väl på oavgjort får vi säga. Alltså vann jag i sedvanlig ordning. Vi ja, typ som sagt har haft världens bästa börja på en vecka på väldigt länge. Och passar här med över till nästa avsnitt där vi redan vet, eftersom vi träffade vår teamrider idag, Anton Tillander, att nästa avsnitt kommer handla om honom. Så att om 2 veckor då blir det Anton Tillander på sin hemmabarkhög i Falun och ett väldigt, väldigt, väldigt bra häng. Så att de alla bara kliver ut ur lägenheterna och datarummen och köper varsin husvagn, så hörs vi om en vecka, 2 veckor. Nästan en vecka, 2 veckor.